Gurka. Aubergine. Nypon. Ja, aubergine slutar på E. Enbär då. Röda äpplen. Nöt. Nej, men du, nöt är ju ingen frukt. Vi leker ju fruktlek. Jo, men lek eller inte. Alltså frukter som vi känner är indelade i bär, nötter, stenfrukter och falska frukter. Ja, men då leker vi falska fruktleken tycker jag. Det verkar enkelt och bra. Vi vet att det kan ta tid att åka till våra lagershoppar. Därför har vi samlat världens bästa billekar på netonet.se och i din mobil.